Jaha, ja. God afton. Det är nämligen så här, förstår ni, att vi inom Svenska Akademin har haft ett litet sammanträde här inne på Hasselbacken. Ja, vi har sammanträtt och beslutat oss för vem vi ska tilldela årets Nobelpris i litteratur. Årets Nobelpris i litteratur kommer att tilldelas Astrid och Benna Fuentes. Den colombianske bondepoeten som har skrivit fantastiska verk som Min ko och jag. Del 1-7. Och jag vet att det är många av er här inne som hellre skulle vilja se den här svenska barnboksförfattarinnan Astrid Lindgren som Nobelpristagare i litteratur. Jo, det vet vi. Det är bara det att vi inom Svenska Akademin måste ju förstå vad vi läser. Vi måste ju förstå vad böckerna handlar om. Ja, men snälla ni. Vad är en spunk? Och sen heter det, varför gör man på detta vis? Det heter inte, varför gör man på detta vis? Och sen heter det homosexuell. Det heter inte rumpnisse. Nej, riktig litteratur utspelar sig i vuxenvärlden. Hörne på god vänner, nu ska jag för er berätta vad det blev av Emil sen boken tagit slut. Jag ville ju bli riksdagsman, det var min högsta önskan. Och visst blev jag dit, men se nu har jag åkt ut. Hur mig blev riksdagsman, och nu är alltså trist. För ingen kan vara riksdagsman som är miljöpartist. Sing dudelej, sing dudelej, ja nu är alltså trist. För ingen kan vara riksdagsman som är miljöpartist. Jag har också gift mig, skilt mig, gift mig och skilt om mig. Sökte vem tar vem, men har inte fått respons. Så nu bor jag ensam här i lilla snickerboa. Men jag har fått två svar på min kontaktannons. Sing dudelej, sing dudelej, det vore tragedi om damerna som svarat är från Ny Demokrati. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hej, här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, det finns faktiskt ingen som jag tycker lika mycket om som mig. Karlsson, Karlsson, världens största Karlsson. Karlsson, Karlsson, avskyvärda Karlsson. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Undra på att alla la illa mig. Jag känner nog igen den typen, för det var ju han och hans parti som kom och tog mitt jobb som riksdagsman. Men vad är det att bråka om, förlora i ett val? Politiker de brukar ju ha fallskärmsskyddsavtal. Men det hade inte lilla jag. Och inte heller jag, hurra, hurra.
For det räcker med propelleravtal för mig. Vad är propelleravtal är för konstigt? Ja, det hörs det på namnet faktiskt. Alltså, självklart. Alltså, jag menar, fallskärmsavtal kan inte komma upp sig med, fattar du väl? Men propelleravtal kan inte komma upp sig med faktiskt. Alltså, självklart. Alltså, faktiskt. Alltså, faktiskt. Självklart. Faktiskt, alltså, självklart, alltså, faktiskt, alltså, självklart. Alltså, kan jag komma upp som ett propelleravtal, faktiskt, alltså, självklart, faktiskt. Självklart. Du är... Du är ful, du. Jag tycker att du kan komma upp där för härifrån, för snart får jag besök av två damer som har svarat på min kontaktannons. Nej, inte mig. Nej, du får ingen. Tjenare, Emil, här är jag. Och jag mår sjukt särdeles bra. Se, har vi inte sett förut? Jo, jag hade ditt namn mig. Jag heter Pippi Långstrump och det var jag som svarade på. Din lilla söta kontaktannons. Jo, jag hade ditt namn mig. Men då, vad står på? Jag trodde ni skulle vara två. Jo då, visst är det så. Tjorvända väntar på. Nu ska ni höra någonting som jag vill tala om. Att lilla skrollan kunde inte komma liksom. För att lilla skrollan flyttade till Holland. Henne tyckte jag så väldigt mycket om. Hej allihopa, vet ni vad? Far ända in i baljan, vad kul vi ska ha. Men vem är han, den där fule? Är han med i Ultima Thule? Nej, så här var det. Ju mer de skriver, desto mer känner jag som säljer deras skivar. Nu bryr jag på kaffe och bulla. Och det far i Villekulla. Ja, nu är det vackert som förr i tid. Jag köpte tillbaka till Hans Thulin. Så utan lånehuset äger och det funkar nu som flyktingläger. Och där står jag och diskar karoter tillsammans med Ronja Rövadotter. Hej på er, här har ni mig, Ronja Rövadotter, ja. Matti tjej, hej, hej. Tjorven där och lilla jag jobbar numera på Pippi Långstrumps städbolag. Vad kul! Ja. Har ni sett en apa? Hon ser ut som en apa. Får den in i pipsvängen med det? Vad menar du med det? Är du någon slags expert? Rör mig inte, för då släpper jag en fjärt. Flyktingläger kan väl inte gå bra. Det går inte att sälja en flykting idag. Vad är det för konstigt system? Ska man tjäna pengar på folk som har problem? Du tror visst att du är driftig, va? Se upp! Svamparna du plockar är giftiga. Ja, men jag har inte tänkt svälja dem. Jag tänkte bara sälja dem. Fy Fabian, vad dum du är! Vad blir en bra affärsidé? Vad fjumpigt! Nu får räcka det här till priset! Sluta med den här rappakaljan! Fy Fabian på dig! Far ända in i baljan! Hörde du, herr Karlsson, där du ska inte komma hit och ställa till besvär. Ho! Jo, vi sa du, Karlsson, där du ska inte komma hit och ställa till besvär. Ho! Ho! Nu har vi min sak mot dig. Du ska inte tro att du är så märkvärdig, för du har propeller. Nu blir det kvällar. Far och flyg till sommarland. Men vi får komma hit och hälsa på ibland. Ja, det har kommit upp med i alla fall.